Tid är en bristvara inom vården. Kraven på kvalitet och effektivitet ökar ständigt, samtidigt som tiden för att ta hand om patienter minskar. Och som läkare är det ibland en utmaning att ställa en korrekt diagnos på kort tid. Är det en akut bakteriell infektion, ett virus eller någonting annat? Marknadsledande HemoQ erbjuder en patientnära LPK med DIF, där resultatet hjälper dig att ställa diagnos på bara några minuter. Jag heter Martin Ansberg. Jag jobbar som läkare och medicinsk rådgivare här på Sälens vårdcentral. Vi har ju ett av Sveriges största turistmål här med Sälenfjällen. Och det ställer ju en del krav på oss. Vi måste ha en hög akut beredskap för att kunna hantera allehanda skador och sjukdomar akut. Jag heter Camilla Rickardsson. Vi jobbar som distriktsläkare på Hälsomedicincenter i Lomma. Vi använder VitaDiff framförallt för att differentiera mellan virusinfektioner och bakteriella infektioner. Om du har redan tagit ett CRP som kanske är lätt förhöjt, strax över 50, så kan du få ytterligare stöd för diagnos genom att ta VitaDiff. Vid en allvarlig infektion så stiger ju LPK-värdet väldigt snabbt. Det kan ju stiga inom några timmar och bli som högst. Däremot snabbsänkar och CRP-värdet, det tar ju längre tid. Det kan ju ta ett dygn kanske. Vi har ju ett stort antal barn som söker här för olika former av infektioner. Och vi är samtidigt 10 mil ifrån närmaste akutsjukhus. Det här gör ju att vi absolut inte vill missa en allvarlig bakterieinfektion. Med HemoQ VBC DIF får du ytterligare en pusselbit med information som underlättar beslut för behandling av din patient. Anamnes, den kliniska undersökningen, en LPK-DIF och eventuella andra diagnostiska test. Undersökning, test, diagnos och behandling på enbart en konsultation. Alltså, jag är ju för den här helhetsbilden. Du måste ha alla pusselbitarna. Du måste ha patientens berättelse, du måste göra ett status. Och när du ordinerar ett prov så måste du veta varför du tar det. Är detta någon begynnande leukemi? Är det någon annan benmärgspåverkan så att du har för låga blodkroppar? Det är en annan anledning tycker jag som är viktigt att utesluta. Vi har ju använt det ganska flitigt och det har varit allt ifrån infektionsfall där vi vill avgöra hur pass allvarlig infektionen är, där man misstänker möjligen en begynnande sepsis om man vill diffa från en ofarlig infektion eller en begynnande allvarlig infektion. Du sa alltid en gammal lärare till mig på akuten, uteslut det farligaste, misstänkt det vanligaste. HemoQ VBC DIF använder du i tre enkla steg, oavsett om blodprovet tas kapillärt eller venöst. Fyll kuvetten med en droppe blod. Tryck på knappen för patienttest och placera kuvetten i instrumentet. Och vänta 5 minuter på testresultatet. Internationellt har vi låg antibiotikaförskrivning i Skandinavien och den kan hållas nere om behandlingar baseras på fakta. När det gäller överförbrukning av antibiotika så är jag faktiskt orolig att man till slut inte har någon antibiotika att sätta in mot allvarliga infektioner. För att förhindra att antibiotika skrivs ut så använder vi flitigt de här möjligheterna till snabbsvar på VBC-DIF och undvika på sikt då resistensutveckling. Du som läkare behöver rätt information så du kan ta välgrundade beslut och ge dina patienter bästa möjliga vård.